Ja, men barnen måste i alla fall komma i första hand. Ja. Ja, så att vi är liksom vuxna i det här nu då. Hur fan det nu ska gå till. Det här är Amanda. Amanda, det här är Petra. Det där är min morgonrock. Alltså jag tar varvet och så får du ta huset. Vi kan tävla om det. Har du kvar båten? Nu menar jag hönshuset. Är ni redo för start? Vi kommer, jag! Mamma åker med. Nej, Vad är han boken? Jag har jobbat här i 30 år och jag... Så det stämmer inte. Vet du inte då? Handdansen! Sjösätt. Om det kommer en båt, är det högre än också eller? En båt? Det kommer en bil! Bra!